FC Midtjylland väntar på fredag. Vad handlar den kampen om för er? Nej, det är en mycket uh, viktig kamp. Det visste vi för säsongen startar också. Och sen uh, när vi har inlett uh, som vi har gjort också så, så tränger vi tre poäng. Så det, det är en mycket, uh, viktig kamp. Vad är det för FC K-håll folk kan förvänta sig på hemmabanan? Vi ska försöka vara det fck K-håll vi vill vara. Vi vill spela vår, vår fotboll och, och spela god fotboll. Och det vet vi gott att vi kan. Och nu ska vi bara tränga till att göra det på fredag mot uh, Midtjylland så kommer det gå gott. Och vad är det som ska testas rent spelmässigt för att det kommer till att gå gott som du säger? Nej, vi ska följa vår gameplan som vi får av till fullo. Och sen ska vi ut och, och ge 100 procent. Och om vi ska ger 100 procent så är jag helt säker på att vi står som segrare i matchen på. Vad är det ni ska ut och visa rent inställningsmässigt på sista söndagen? Vi vill visa att, vi att, vi att vi vill vinna fotbollskampen, Det är det viktiga. Att vi vill spela fotboll och att vi tycker att det är show att spela fotboll. Det, det måste man göra på den här nivån. Vi ska vara aggressiva och vi ska som sagt följa gameplanen till 100% så kommer det gå gott. Midland har fått en, en rätt god start på, på säsongen. Vad är det för en kamp folk har i Vindeltornet? Nej, selvfølgelig, det är två topphåll också sen sista säsongen som, som man såg på tabellen. Så det, det blir helt säkert en god fotbollskamp och vi vet att vi är med ett, äh, äh, ett gott håll. Så det är nött att vi spelar upp mot vårt bästa för, för att slå dem. Programmet presenteras av Unibet, sportsbetting på mobilen.